Dedíasi, dedíasi. Jobba, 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 jobba. Bra, Jesse. Spelbart. Kommer han fram, går du upp. Bra. Lägga. Bra. Det är ett bra spel. Nu ska ni inte vara nära han, Valle. Vänd upp! Hitta, vi hitta, hitta! Kom igen! Bra! Hitta! Bra där! Bra Valle, bra Jonathan! Yasin, Yasin! Ja, titta, driv, driv, driv! Upp till vänster, Yasin! Bra, vi kör spel! Så är det en gång!
Rupa, rupa, rupa. Yasin.
Prata, prata. Varsågoda, kom upp. En varm applåd. Ja, ett minut.